Härlig glädje där från Mälarhöjden, årets vinnare alltså. En annan som alltid bjuder på härlig glädje när han är ute och spelar sin idrott, det är handbollskillen Ricky Landgraf. Varmt välkommen hit, Ricky. Tack så. Du är ju ambassadör också inom Special Olympics för Special Olympics Sverige. Vad betyder idrotten för dig? Den betyder allt. Den betyder glädje, gemenskap, kärlek. Ja. Och jag pratar med dig nu i och med att serien tog abrupt slut i år. Du har ju verkligen klättrat på väggarna, men du kör backträning, du är ute och cyklar, du gör en massa grejer. Ja, vi har fystränare har lagt upp ett program åt oss, så att vi får inte ligga på mulatsidan, får vi inte. Nej. Så det är bara ut och i spåren och köra. Och du hoppar aldrig en träning? Nej, om jag är sjuk så. Ja, om jag är sjuk, då ska man ju göra det. Men nej, det händer sällan. Låter härligt. Vi ska se, jag tror också att vi ska ha med oss Linnea Björndal på länk för att höra lite mer kring Special Olympics. Jag är med här. Där har vi dig, Linnea. Välkommen hit. Tack. Vad fint ni har det. Tack. Och du är jättefin också. Du har klätt upp dig. Det är ju gala. Självklart. Jag måste hylla alla fantastiska paraidrottare. Underbart. Jag tänkte fråga... eller Special Olympics 2021 hade vi chansen att få gå hem och ha i Sverige. Det blev ju inte så. Men det där har ändå gett positiva effekter. Kan du berätta om de positiva delarna som har blivit av det där? Ja, alltså vi fortsatte ju ändå. Vi hade ju ett fantastiskt evenemang här i början på året. SOSIG Invitational Games som inledde året. Och där vi faktiskt då fick fortsätta vår satsning med vinteridrott. För målgruppen personer med intellektuell funktionsnedsättning. Så att det vi kan säga rent konkret har vi fått väldigt många nya snöskoläpare i Sverige. Vi har fått väldigt många fler som vet vad Special Olympics är. Och sen så någonting som Rick i studion visar på är ju att vi har kommit långt med vårt arbete med ambassadörer inom Special Olympics. Och det är någonting vi fortsätter med. Ricky, vad vill du förmedla med din idrott? Förutom att göra mycket mål i handboll, vinna matcher. Vad vill du förmedla mer? Att det skulle vara kul om fler börjar röra på sig. Ni är välkomna att spela handboll med mig och vårt lag. Men ja, idrotta, inkludera lagen in i föreningarna. Det hoppas jag på. Linnea, jag ska återgå tillbaka till dig med den satsning som har blivit efter det här. Vad ser du framför dig? Vad ser du är viktigt och skulle vilja uppnå med... Jag tror att Ricky är lite inne på det vi satsar på nu. Det handlar ju om att fortsätta arbetet med att synliggöra idrott för personer med intellektuell funktionsnedsättning. Att man har möjlighet att idrotta på sin nivå. Om det är så att man vill bara vara med i en klubb och träna eller att det även finns möjligheter att tävla på olika nivåer. Så att det som handlar nu, det handlar om att vi fortsätter runt om i hela Sverige och visa på vikten av idrott och hälsa. Så att Special Olympics ska bara fortsätta att få flera som kommer att tävla på de här större evenemangen. Och inom parasporten så bara växer idrotten för varje dag som det går. Jättebra. Tack så hemskt mycket, Linnea, att du har varit här. Vi ska också få titta på en film. Hur det var på de tävlingarna som du pratade om. Mm.